sova på nätterna och punda på dagen. Jag borde blivit förvånad men jag börjar bli van. Han berättar något om hans senaste kran, han heter Jan. Jag skrattade lite grann, jag känner en kille. Hade aldrig tänkt mig att han skulle göra briller. Minns han från skolan, han skulle vara så viktig igen. Snurra för lärarna men han var speciellt intelligent. Sprang genom korridorerna till rektors kontor för att berätta vem som klottrat på elevhallens bord. Det var den där kapen och du, jag tror att han knarkar också. Han inte bara stå folk när vi slåss, han sparkar också. Det var hans grej, tydligen fick han någon lysande idé. Han är fel umgänge och ville vara ball, han med. Men vi är inte barn längre, tiderna förändras. Man handlat hos rektorn som har först strykt dörren eller fängslat. Jag säger ingenting men vi får se hur det går för han. Om ett år, om han står kvar eller om han försvann. Som så många andra som med samma fel ville bli lydare utan att känna till sitt spel. Hade satt bakom kallet. Hon sa att han låg på lasarettet med krossade knän. Det var visst något om en urspårad affär. Och vid närmare efterforskning hörde jag vad som hänt. Han hade tänkt sälja ett halvt kilo chack till någon han inte känt. Han bjöd in dem till sig men de ringde aldrig på. Tre stycken kom genom fönstret innan han fattade vad som stod på. Med en pistolmening mot varje tidning fastbunden vid en stol. Kände sig Jan inte speciellt cool. Var i varorna sa de och sparkade ner han på golvet. Han visade dem men de slog ändå sönder hans knän med golven. Jag undrar vad han lärde sig av det. Hur ska det gå? Vi får väl se. Han kanske börjar fatta vad han leker med. Hur man leker går man på dagis. I verkligheten är alla goda råd dyra och ingenting är gratis. Ett fint litet stycke. Men hon hade alltid pratat lite för mycket. Han hade gömt detektor förut hos hennes föräldrar. Så de åkte och hämtade eftersom han behövde pengar. Han ringde runt och det tog inte länge innan han fick knapp. Det knastrade i luren men han tänkte att hon inte vill klapp. De skulle mötas imorgon bakom bussterminalen. Men kommissarie Bedin, han hade andra planer. Morgondagen kom, klockan var två, det började bli dags. Jan tog sin väska, sa till sin tjej, jag kommer strax. Han träffade killen, det var lugnt, men när han skulle gå hoppade Bedin fram, så åkte han bojorna på. Och efter en resa med huvudet på golvet i polisbilen kom han fram till stationen och Jan började tappa stilen. Istället för att någon kör om stilen kom tårarna fram. Två minuter, sen kom alla tjuvar och bilade fram. Men de körde ändå han till häktet i Härnösand. Han tjänar ingenting på inte ta det som en man. Kommissarie Bedin log, klappar sin feta buk. Jans tjej hon blev ihop med Jans bästa polare. Vad lär man sig av det? Ja du, vi får se. Men tänk på Jan nästa gång du vill vara ball du med. Jag fixade lite publik.